riktigt god jul. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt hela hoppet försvinna. Det blir mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten du bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Och ha en bra och ha en riktigt god jul. Och var rädda om varandra. Ta hand om varandra. Ta hand om hela stället. Vi sprider jul i hela världen. Vi sprider jul för de som inte har det lätt. För vi ska sprida jul. För vi ska sprida julens glädje i hela våran värld. Ja, idag. Nu är det julafton idag. Den 24 december 2022. Julafton är här. Och min vår julgran är på plats. Vad tycker ni? Har ni också julgran där ni bor? Hur firar ni jul? Kan du skriva på Messenger? Eller på Instagram? Eller på YouTube? Den här kommer jag lägga ut på min YouTube-sida snart. Och ni kan se på min Instagram eller på min Facebook. Hur firar ni jul? Och är ni ensam med djur? Eller är ni släkt och vänner eller bekanta? Men det var allt för mig. Och ha en riktigt god jul nu. Ha en riktigt god jul. God jul önskar jag från mig till er alla i hela världen. I mitt hjärta önskar jag er alla en riktig god jul. Och ha det bra, så syns vi en annan dag. Jo, imorgon är julan. Då kommer jag inte filma så mycket. Så nu har jag filmat i hela december och nästan halva november. Så imorgon kommer jag vila. Då kommer jag kanske lägga ut gamla filmer som jag har gjort innan. Och även på måndag kommer jag också lägga ut gamla filmer som jag gjort. Men på tisdag den 27 december eller den 29 december, jag vill se vilken dag det är, kommer jag dokumentera när vi köper en ny tv till min mamma som ska vara här. Och jag kommer även göra en film nu. Jag har ju provat en ny glögg som har varit ute nu. På Coop köpte jag en ny glögg idag. Så, men missa inte det avsnittet. Det kommer jag lägga ut kanske under veckan. Kanske imorgon eller på måndag. Det får vi se. Men ha det bra till dess. God jul på er alla. Och var rädd om varandra. Var rädd om dig. Och den 28 kommer jag filma när vi är i isbaren. Då kommer det vara en sändning där. Och då kommer jag sända ända från hemmet. Och gubbängen. Till mammas kompis. När vi går där. Sen kommer jag pausa filmen. Sen kommer jag filma igen när vi går från gubbängen till tunnelbanan. Och sen när vi kommer till stan där isbaren ligger. Fast inte ishotellet, det ligger ju i Järvsvari. Men ishotellet menar jag inte, jag menar isbaren som ligger in i stan, i city. Men till dess, ha det bra. Men de här isgrejerna som är från isbaren, då kommer jag berätta. Var man kommer från. Det får ni se då. Inte just nu. För nu är det julafton. Midnattens söd är hård. Stjärnorna är rivna och rivna. Barnen
öppnade sina paket på julaftonskvällen. Kalle Anka på tvn sänds. För idag är ju Babbe Larsson på tvn. Som en julvärd i år på TV1 SVT. Klockan 18.00 kommer ju som vanligt Svensson Svensson. Och klockan 7:15 kommer julkalendern, sista avsnittet. Missa inte det. Jag tycker det är jättebra i år. Det är spännande. Men julafton med Babbe Larsson är från klockan 3 till klockan 9 ikväll. Så ni kan se det när ni vill. Jag kan se det från min tv också. För jag har så här grej bakom tvn. Så jag kan se från mobilen till tvn. Det heter... Det är bra att ha. Men från mig till här. Ha bra till dess.